10 juli, vid chiffonjéklaffen. Det föll mig in att trycka på den fjäder som öppnar den lilla ländlådan. Jag vet ju vad som finns där, bara en liten rund ask med några piller. Jag vill inte ha dem i mitt medikamentskåp, det kunde möjligtvis ske en förväxling någon gång, och det vore inte bra. Jag har lagat till dem själv för flera år sedan, och det är lite cyankalium i dem. Jag gick inte just i aktuella självmordstankar då jag gjorde i ordning dem åt mig, men jag ansåg att en vis man alltid bör vara beredd. Om man tar in lite cyankalium i ett glas vin eller något liknande följer döden ögonblickligen. Glaset faller ur handen ner på golvet och det är tydligt för var och en att det föreligger ett självmord. Det är inte alltid bra. Om man däremot tar ett av mina piller och dricker ett glas vatten på, dröjer det en eller annan minut innan pillret hinner lösas upp och göra verkan. Man kan lugnt ställa glaset tillbaka på brickan och sätta sig i en bekväm stol framför brasan och tända en cigarr och vika upp Aftonbladet. Plötsligt sjunker man ihop. Läkaren konstaterar ett slaganfall. Sker obduktion, upptäcks naturligtvis giftet, men då inga misstänkta eller ur medicinsk synpunkt särskilt intressanta omständigheter föreligga, sker ingen obduktion. Och man kan icke säga att det föreligger några sådana omständigheter om en person får slag medan han läser Aftonbladet vid sin middagscigarr. Det känns dock lugnt och gott att veta att dessa små inmjölade kulor som liknar blyhagel ligger där och väntar på den dag då det kunna behövas. I dem slumrar det en kraft, ond och förhatlig i sig själv, människans och allt levandes huvudfiende från begynnelsen. Och man frigör den först då, när den är den enda och hett åtrådda befriaren från ett värre. Vad var det jag mest tänkte på då jag lagade till dessa små svarta kulor åt mig? Ett självmord av olycklig kärlek har jag aldrig kunnat föreställa mig, för då av fattigdom. Fattigdomen är förfärlig. Av all så kallad yttre olycka är det nog den som verkar djupast inåt. Men den tycks inte vara mig nära. Själv räknar jag mig till de bättre lottade, och samhällsvetenskapen hänför mig till de rika. Vad jag närmast tänkte på var nog sjukdom. Lång, obotlig, vidrig sjukdom. Jag har ju sett så mycket. Kräfta, ansiktslupus, blindhet, förlamning. Hur många olyckliga har jag inte sett som jag utan den ringaste tvekan skulle ha givit ett av dessa piller, om inte hos mig som hos annat gott folk det egna intresset och respekten för polisen talade starkare än barmhärtigheten. Och istället, hur mycket odugligt, hopplöst fördärvat människomaterial har jag inte och ämbetets vägnar varit med om att konservera och inte ens blygts att ta emot betalning. Men sådant är bruket. Man gör alltid klokt i att följa bruket. Och i ting som icke berör oss djupt personligt gör vi kanske också rätt i att följa det. Och varför skulle jag göra mig till martyr för en uppfattning som förr eller senare blir alla civiliserade människors, men som idag ännu är brottslig? Den dag skall och måste komma då rätten att dö blir erkänd som en långt viktigare och mera oförytterlig människorätt än den att lägga en sedel i en valurna. Och när den tiden är mogen ska varje obotligt sjuk och varje brottsling också äga rätt till läkarens hjälp om han vill befrielsen. Det låg något vackert och stort i den giftbägare som atenarna lät och läkaren räcka Sokrates när de nu en gång hade trott sig finna hans liv vara farligt för staten. Vår tid skulle, förutsatt att den hade bedömt honom på samma sätt, ha släpat honom upp på en tarvlig schavott och slaktat ner honom med en yxa.
God natt, du onda kraft. Sov gott i din lilla runda dosa. Sov tills jag behöver dig. Så vitt det beror på mig ska jag icke väcka upp dig i otid. Det regnar idag, men imorgon skiner kanske solen. Och först om den dagen gryr då själva solskenet tycks mig förpestat och sjukt, ska jag väcka dig för att få sova själv. 11 juli. Vid chiffonjéklaffen en jämngrå dag. I ena smålådorna hittade jag nyss en liten lapp på vilken det stod skrivet några ord med min egen handstil, sådan den var för ett antal år sedan. Ty var människas handstil förändras oavbrutet, en liten smula vart år, kanske omärkligt för henne själv, men lika oundvikligt och säkert som ansiktet, hållningen, rörelserna, själen. Det stod skrivet: ingenting förringar och drar ner en människa så som medvetandet att icke vara älskad. När skrev jag det? Är det en reflektion av mig själv eller är det ett citat som jag har antecknat? Minns inte. Det är lyssna, förstår jag. Jag behöver bara sitta i en vrå på operan och höra kröningsmarschen i profeten för att känna ett hett i hur det visserligen snabbt förflyktigat begär efter att härska över människorna och låta kröna mig i en gammal domkyrka. Men det ska vara medan jag lever, resten må gärna vara tystnad. Aldrig har jag förstått de som jagar efter ett odödligt namn. Mänsklighetens minne är bristfälligt och orättvist, och våra äldsta och största välgörare har vi glömt. Vem uppfann vagnen? Pascal uppfann skottkärran och Fulton lokomotivet. Men vem uppfann vagnen? Vem uppfann hjulet? Ingen vet det. Till gengäld har historien bevarat namnet på konung Xerxes livkusk, Patiramfes, son av Otanes. Han körde storkonungens vagn, och den drömmen som satte eld på Diana-templet i Efesus för att människorna icke skulle glömma hans namn, han vann mycket riktigt sitt mål och står nu i Brockhaus. Man vill bli älskad, i brist därpå beundrad, i brist därpå fruktad, i brist därpå avskydd och föraktad. Man vill ingiva människorna någon slags känsla. Själen ryser för tomrummet och vill kontakt till vad pris som helst. 13 juli. Jag har gråa dagar och svarta stunder. Jag är inte lycklig. Dock känner jag ingen som jag vill byta med. Mitt hjärta krymper ihop vid föreställningen att jag kunde vara den eller den bland mina bekanta. Nej, jag vill inte vara någon annan. I min första ungdom led jag mycket av att jag inte var vacker. Och i mitt brinnande begär efter att vara vacker tyckte jag mig vara ett vidunder av fulhet. Nu vet jag ju att jag ser ut ungefär som folket är mest. Och det gör mig just inte heller glad. Jag tycker inte särskilt mycket om mig själv, varken skalet eller innanmätet. Men jag vill inte vara någon annan. 14 juli. Välsignade sol, som förmår leta dig ner till oss, ända ner till gravarna under träden. Ja, det var nyss. Nu är det mörkt. Jag kommer från min kvällspromenad. Staden låg som tvagen i ett rosenbad, och över de södra höjderna vilade lätta rosendimmor. Jag satt en stund ensam vid ett bord på trottoarkanten utanför Grand och drack lite sockerdricka med citron. Då kom fröken Mertens förbi. Jag reste mig och hälsade, och till min överraskning stannade hon, räckte med handen och sade några ord innan hon fortsatte, något om sin mors
sjukdom och om den vackra aftonen. Medan hon talade blev hon lite röd, som om hon kände att det hon gjorde var ovanligt och kunde misstydas. Jag misstydde det nu, i vart fall inte. Jag har ju många gånger sett hur mjukt och vänligt och oberört av all form hennes sätt är mot nästan alla. Och det har alltid intagit mig. Men i alla fall, hur hon strålade. Älskar hon någon? Hennes familj hörde till de många som blev lidande på min fars fall. På senare år har gamla överstinnan varit sjuklig och anlitar mig ofta. Jag har aldrig velat ta emot något honorar, och de förstår ju skälet. Hon rider också. På sista tiden har jag sett henne några gånger på mina morgonritter, igår senast. Med ett muntert god morgon red hon förbi mig i rask tempo. Sedan såg jag henne sakta av långt borta vid en krökning av vägen. Hon föll i skritt och red en lång sträcka med slappa tyglar som i drömmar. Men jag höll min jämna takt och på det sättet red vi förbi varandra ett par gånger på en kort stund. Hon är inte egentligen vacker, men det är något hos henne som på ett alldeles särskilt sätt står i förbindelse med vad som i många år och ända till helt nyligen var min dröm om kvinnan. Sådant kan inte förklaras. En gång, det är väl nu ett par tre år sedan, lagade jag med mycket besvär att jag blev bjuden in i en familj där jag visste att hon umgicks, bara för att få träffa henne. Hon kom också mycket riktigt dit, men den gången såg hon mig knappt, och vi kom inte att säga många ord åt varann. Och nu, henne känner jag väl igen, hon är densamma som då, det är mig själv jag inte mera känner igen. 17 juli. Nej, ibland tycks det mig att livet ser allt för gement ut i ansiktet. Jag är nyss hemkommen från ett nattligt sjukbesök. Jag väcktes av en ringning i telefon, fick ett namn och en adress, det var helt nära, och en antydan om vad saken gällde. Ett barn hade plötsligt sjuknat svårt, troligen strypsjuka, hos grosshandlare den och den. Omsvärmad av druckna nattsvirar och av sjökor som räcker mig i rocken, skyndade jag genom gatorna. Det var fyra trappor upp i ett hus vid en sidogata. Namnet som jag hört i telefonen och som jag nu läste på dörren tycktes mig bekant, utan att jag kunde reda ut varifrån jag hade det. Jag mottogs av frun i nattetröja och underkjol. Det var damen från Djurgårdsbrunn, densamma som jag kände sedan den där gången för många år tillbaka. Så den lilla vackra gossen alltså, tänkte jag. Genom en trång matsal och ett idiotiskt förmak, för tillfället belyst av en flottig kökslampa ställd på hörnet av en atenien, fördes jag in i sängkammaren, som tydligen var gemensam för hela familjen. Mannen såg jag dock inte till, han var inte hemma. Det är vår äldsta pojke som är sjuk, förklarade frun. Jag fördes fram till en liten säng. Det var inte den lilla vackra gossen som låg i den. Det var en annan, ett vidunder. Enorma apkäkar, hoptryckt kranium, små onda och slöa ögon. En idiot. Det var klart det första ögonkastet. Så, det var alltså den förstfödde. Det var honom hon bar under sitt hjärta den gången. Det är livsfröet var det som hon på sina knän tiggde mig om att befria henne från, och jag svarade henne med plikten. Liv, jag förstår dig inte. Och nu ville döden äntligen förbarma sig över honom och dem och taga honom bort från det liv som han aldrig borde kommit in i. Men han får det inte. Det önskar ingenting hellre än att bli honom kvitt. Det är ju inte möjligt annat. Men i sina hjärtans djupa feghet skickade likväl efter mig läkaren
för att jag ska driva undan den goda och barmhärtiga döden och hålla missfostret vid liv. Och i min lika stora feghet gör jag min plikt. Gör den nu som jag gjorde den då. Jag tänkte ju inte alla dessa tankar strax där jag stod yrvaken i det främmande rummet vid en sjukbädd. Jag bara verkade i mitt kall och tänkte ingenting. Stannade så länge jag behövdes, gjorde det som skulle göras och gick. I tamburen mötte jag mannen och fadern som just kom hem lite dragen. Och apgossen kommer att leva kanske många år ännu. Det vidriga djuransiktet förföljer mig ända hit in i mitt rum med sina små onda, slöa ögon. Och jag sitter och läser hela historien i dem. Han har fått just det ögon med vilka världen såg på hans mor då hon gick havande med honom. Och med samma ögon narrade världen henne också att själv se på det hon gjort. Här är nu frukten. Se vilken vacker frukt. Den råa fadern som slog henne, modern med huvudet fullt av vad släktingar och bekanta skulle säga, tjänarna som tittade på henne under lugg och fnissade och gladdes i sina hjärtan åt att få en tydlig bekräftelse på att de bättre inte är och bättre än de sämre. Mostrar och farbröder med ansikten som blev stela av idiotförtrytelse och idiotmoral. Prästen som fattade sig kort och torrt på det snöpliga bröllopet. Med en viss rätt kanske lite generad av att på vår herres vägnar uppmana kontrahenten att göra vad som ögonskenligen redan var gjort. Alla drog det ett strå till stacken. Alla hade en liten del i det som blev. Inte ens läkaren saknades. Och läkaren, det var jag. Jag hade ju kunnat hjälpa henne den gången då hon i högsta nöd och förtvivlan kröp på sina knän i det här rummet. Istället svarade jag henne med plikten, som jag inte trodde på. Men jag kunde ju inte heller veta eller ana. Hennes fall var dock ett av dem där jag kände mig säker. Om jag också inte trodde på plikten, inte trodde att den var den över allt annat bindande lag som den gav sig ut för att vara, så stod det dock alldeles klart för mig att det rätta och kloka i detta fall var att göra det som de andra kallar plikten. Och jag gjorde det utan tvekan. Liv, jag förstår dig inte. När ett barn föddes vanskapligt, dränker man det. Seneca. Varje idiot på Eugeniahemmet kostar mera i årligt underhåll än en frisk ung kroppsarbetare har i årlig inkomst. 24 juli. Afrikahettan har kommit igen. Hela eftermiddagen ligger det som en rök av guldstoft i tung vindstilla över staden. Och först med skymningen kommer svalka och lindring. Nästan varje kväll sitter jag en stund på trottoarkanten utanför Grand och suger en lätt citronsyrad dryck ur ett smalt vassrör. Jag håller av den stunden då lyktorna börjar tindra upp i krökningen längs strömmens kanter. Det är min bästa timme på dagen. Ofta sitter jag ensam, men igår satt jag där med Birk och Markel. Jag prisar Gud, sa Markel, för att det äntligen har börjat tända lyktorna igen. Jag känner inte igen mig själv i det här sommarnattsmörkret utan lyktor som vi nu har irrat omkring i en rund tid. Fast jag vet att anordningen har kommit till uteslutande av sparsamhetsskäl. Ett fullt aktningsvärt motiv alltså. Har den i alla fall en gemen bismak av att vara arrangerad för turistsmaken. Midnattssolens land. Fy katten. Ja, sa Birk. Man kunde åtminstone nöja sig med att hålla lyktorna släckta ett par tre nätter vid midsommar, då det verkligen nästan är ljust. På landet
är sommarnattsskymningen ett helt trolleri, men här hör den inte hemma. Tända ljus tillhör staden. Aldrig har jag känt lyckan och stoltheten över att höra hemma i en stad starkare än då jag som barn kom in från landet någon höstkväll och såg det tindra ljus runt kajerna. Nu, tänkte jag, nu måste de stackarna där borta på landet hålla sig inne i stugan eller också stövla omkring i mörker och smuts. Men det är sant, tillade han. På landet har man istället en helt annan stjärnhimmel än här. Här dukar stjärnorna under i konkurrensen med gaslyktorna och det är synd. Stjärnorna, sa Markel, duga inte att lysa oss på våra irrfärder i natten. Det är sorgligt i vilken grad det har förlorat all praktisk betydelse. Förr reglerade det hela vårt liv. Och när man öppnar en vanlig 14-öres almanacka skulle man kunna tro att det gör det ännu. Det vore svårt att leta upp ett mer slående exempel på traditionens seghet än detta. Att den mest spridda folkbok som finns är fylld med noggranna uppgifter om saker som ingen människa längre bryr sig om. Alla dessa astronomiska tecken som den fattigaste bonde för 200 år sedan förstod på ett ungefär och som han studerade med iver och flit då han trodde att all hans välfärd berodde av dem är idag okända och obegripliga för mängden av bildade. Om Vetenskapsakademin hade sinne för skämt kunde den roa sig med att blanda om kräftan och lejonet och jungfrun i almanackan som lotter i en hatt. Allmänheten skulle inte märka det ringaste. Stjärnhimmeln har sjunkit ner till en rent dekorativ roll. Han tog en klunk ur sin grogg och fortfor. Nej, stjärnorna kan inte längre glädja sig åt samma popularitet som förr i världen. Så länge man trodde på att ens öde hängde på dem, vore det fruktade men också älskade och dyrkade. Och som barn har vi ju alla tyckt mycket om dem i tanke att det vore små vackra ljus som Gud tände om kvällarna för att glädja oss. Och vi tänkte att det var åt oss de blinkade. Nu återigen, då vi har fått veta lite mer om dem, är det för oss bara en ständig, plågsam, oförskämd erinran om vår egen obetydlighet. Här går man till exempel en natt på Drottninggatan och tänker storartade, underbara, ja, epokgörande tankar. Tankar som man känner med sig att ingen människa i världen förr har förmått eller vågat tänka. Låt vara att en mångårig erfarenhet sitter på lur långt nere i vårt undermedvetna jag och viskar att vi nästa morgon utan det ringaste tvivel antingen har glömt dessa tankar eller icke längre har blick för det storartade och epokgörande i dem. Det gör detsamma. Det minskar inte lyckan i tankeruset så länge det räcker. Men man behöver bara råka titta uppåt och få se en liten stjärna sitta alldeles stilla mellan ett par plåtskorstenar och lysa och blinka. Så förstår man att man lika gärna kan glömma dem strax. Eller man går och tittar i rännstenen och undrar om man verkligen gör rätt i att supa ihjäl sig. Eller om man kanske kunde finna på något bättre att fylla ut tiden med. Så stannar man plötsligt, som det hände mig här om natten, och stirrar på en liten tindrande punkt i rännstenen. Man finner efter en stunds reflektion att det är en stjärna som speglar sig. Det var förresten Deneb i Svanen. Och med en stod det klart för en hur löjligt oviktig hela frågan är. Nå, tillät jag mig inskjuta, detta kan man nu visserligen kalla att betrakta fylleriet under evighetens synvinkel. Men den är knappast fullt naturlig för oss i nyktert tillstånd och lämpar sig i vart fall inte till dagligt bruk. Om stjärnan Deneb föll på den idén att betrakta sig själv sub specie aeternitatis, skulle den kanske finna sig alltför obetydlig för att anse det mödan värt att lysa längre. Emellertid sitter den nu där troget på sin post sedan en längre tid tillbaka och lyser mycket vackert
och speglar sig både i världshaven på de okända planeter vilka sol den troligtvis är och också någon gång i en rännsten på den lilla mörka jorden. Följ exemplet, kära vän. Ja, jag menar i det stora och hela och på ett ungefär och inte bara beträffande rännstenen. Markel, inföll Birk, överskattar mycket räckvidden hos sin tanke om han tror att han kan betrakta ens den minsta och svagaste av sina groggar under evighetens synvinkel. Det står inte i hans förmåga och han skulle inte heller komma levande ifrån det. Jag tror mig ha läst någonstans att den synpunkten uteslutande är förbehållen vår Herre. Och det är kanske därför han har upphört att existera. Receptet var visst för kraftigt till och med för honom. Markel teg. Han såg allvarlig och sorgsen ut. Åtminstone föreföll det mig så efter vad jag kunde se av hans ansikte där i dunklet under det stora rödrandiga sömntältet. Och då han drog en tändsticka för att få eld på sin slocknade cigarr slog det mig att han har blivit gammal. Han kommer att dö mellan 40 och 50, tänkte jag för mig själv. Och han är visst förresten redan ett gott stycke över 40. Plötsligt sa Birk som satt så han kunde se ut över trottoaren i riktning åt staden. Där borta kommer fru Gregorius, hon som är gift med den där vidriga prästen. Gud vet hur det kan ha gått till att hon blev fast för honom. När man ser de två tillsammans måste man vända sig bort. Man har en känsla av att den enklaste grannlagenhet mot henne kräver det. Är prästen med? Frågade jag. Nej, hon är ensam. Ja visst, prästen var ju i Porla ännu. Jag tycker att hon ser ut som en blond Delila, sa Birk. Markel, låt oss hoppas att hon fattar sin uppgift i livet rätt och sätter enorma hon på herrans nasir. Birk, det tror jag knappt. Hon är naturligtvis religiös, men på ett annat sätt vore det äktenskapet oförklarligt. Markel, efter mitt enkla förstånd vore det tvärtom oförklarligt om hon hade den ringaste bråkdel av religion i behåll efter en passande tids äktenskap med pastor Gregorius. Och förresten kan hon i vart fall omöjligt vara mer religiös än Madame de Maintenon. Den sanna tron är en ovärderlig hjälp i alla livets förhållanden och har aldrig hindrat trafiken. Vårt prat tystnade då hon gick förbi i riktning åt museet och Skeppsholmen. Hon bar en enkel svart dräkt. Hon gick varken långsamt eller fort. Och hon såg varken åt höger eller vänster. Ja, hennes gång. Jag måste ofrivilligt sluta ögonen då hon gick förbi. Hon har en gång som en som går mot sitt öde. Hon gick med huvudet lite sänkt så att en bit av halsen lyste vit under den ljushåriga nacken. Låg hon? Jag vet inte. Men jag kom plötsligt att tänka på min dröm här om natten. Det slags leende som hon då hade i den hemska drömmen har jag aldrig sett henne le i verkligheten och vill heller aldrig se det. Då jag såg upp på nytt såg jag Claes Räcke gå förbi åt samma håll. Han nickade i förbigående åt Birk och Markel, kanske också åt mig, det var lite obestämt. Markel gestikulerade åt honom att slå sig ner hos oss men han gick förbi utan att låtsas märka det. Han gick i hennes spår och jag tyckte mig se en stark hand som höll dem bägge i en och samma osynliga tråd och drog dem åt ett och samma håll. Och jag frågade mig själv, vart bär vägen för henne och honom? Och vad kommer det mig vid? Den väg hon går skulle hon ha gått också utan min hjälp. Jag har bara röjt undan lite av den otäckaste smutsen för hennes små fötter. Men hennes väg är förvisso tung ändå. Det måste den vara. Världen är inte god för dem som älskar. Och in i mörkret bär det ju alltid till sist. För dem och för oss alla. Räcke är svår att få fatt i på sista tiden,
sa Merkel. Jag är säker om att den lymmen har något särskilt för sig. Jag har hört sägas att han slår för en liten flicka med pengar. Ja, ja. Det måste väl gå den vägen till sist. Han har skulder som en tronföljare. Han är i procentarhänder. Hur vet du det? Frågade jag, kanske lite omotiverat ur det sikt. Jag vet inte alls, svarade han fräckt. Men jag förstår det. Låga själar brukar bedöma en man efter hans affärsställning. Jag går den motsatta vägen och bedömer affärsställningen efter mannen. Det är mera logiskt, och jag känner Räcke. Nu får du inte dricka mer whisky, Merkel, sa Birk. Merkel slog i en ny whisky åt sig själv och en åt Birk, som satt och stirrade ut i tomma luften och gjorde min av att icke se något. Min grag var nästan orörd och Merkel betraktade den med en blick full av bekymmer och ogillande. Birk vände sig plötsligt till mig. Säg mig en sak, frågade han. Strävar du efter lycka? Jag förmodar det, svarade jag. Jag känner ingen annan definition på lyckan än att den är sammanfattningen av det som var och en i sin stad finner eftersträvansvärt. Så det är väl alltså självklart att man strävar efter lycka. Birk. Ja visst, på det sättet är det självklart. Men ditt svar erinrar mig för hundrade gången om att all filosofi lever och har sin näring uteslutande av språkliga tvetydigheter. Mot den vulgära lyckopannkakan sätter den ena sin frälsningskrokan och den andra sitt verk. Och bägge förnekar all bekantskap med något som helst strävande efter lycka. Det är en avundsvärd gåva att på det sättet kunna bedraga sig själv med ord. Man har ju alltid ett begär att se sig själv och sin strävan i ett ljus av idealitet. Och den djupaste lyckan ligger kanske till sist i den illusionen att man icke traktar efter lycka. Merkel. Människan strävar icke efter lycka utan efter vällust. Det är möjligt, sade Cyrenaikerna, att det kan finnas människor som icke söker efter vällust, men orsaken därtill är att deras förstånd är missbildat och deras omdöme fördärvat. Då filosoferna, fortfarande, säger att människan strävar efter lycka eller efter frälsning eller efter sitt verk, tänker de därvid blott på sig själva, eller i vart fall på vuxna personer av en viss bildningsgrad. Per Hallström berättar i en av sina noveller hur han som liten var kväll brukade läsa "Lyktan kommer, lyktan går, den Gud älskar, lyktan får." Han kände tydligen vid denna späda ålder inte betydelsen av ordet lyckan och ersatte därför omedvetet det obekanta och obegripliga ordet med ett lättfattligt och välbekant. Men cellerna i vår kropp vet lika lite som små barn någonting om lycka eller frälsning eller ett verk. Och det är de som bestämmer vår strävan. Allt vad organiskt liv heter på jorden flyr smärtan och söker vällusten. Filosoferna tänker blott på sin egen medvetna strävan, sin velade strävan, vilket vill säga sin inbillade strävan. Men den omedvetna delen av vår varelse är tusenfalt större och mäktigare än den medvetna. Och det är den som ger utslaget. Birk. Allt vad du där säger överbevisar mig bara om att jag har rätt i det jag sa nyss och att språket måste göras om från början om man ska kunna tala filosofi med något resultat. Merkel. Ja, herregud, behåll din lycka, jag tar vällustens skål. Men om jag också går med på ditt språkbruk så blir det inte därför sant att alla strävar efter lycka. Det finns människor som saknar alla anlag för lycka och som känner det med pinsam, obeveklig klarhet. Sådana människor strävar inte efter lycka utan efter att få lite form och stil på sin olycka. Och han tillade plötsligt oförmodat. Glas hör till dem.
Det sista kom så förbluffande att jag satt svarslös. Ända tills jag hörde honom nämna mitt namn trodde jag att han talade om sig själv. Jag tror det ännu. Och att det var för att dölja det som han slog ner på mig. Det blev en tryckande tystnad. Jag såg ut över glittret på strömmen. I skymassorna över Rosenbad öppnades en ljus månbristning och det föll ett blekt silver över det gamla bondeska husets pelarfasad. Utöver Mälaren seglade långsamt ett rödviolett moln för sig själv, lösryckt från det andra. 25 juli. Helga Gregorius. Alltjämt ser jag henne för mig. Ser henne som jag såg henne i drömmen. Naken, sträckande emot mig ett knippe mörka blommor. Kanske röda, men mycket mörka. Jag har rätt, blir ju alltid så mörkt i skymningen. Ingen natt går jag till sängs utan en önskan att hon åter ville komma till mig i drömmen. Men det tvetydiga leendet har min fantasi så småningom arbetat bort, och jag ser det inte längre. Jag önskar prästen vore väl tillbaka, så kom hon säkert hit igen. Jag vill se henne och höra hennes röst. Jag vill ha henne hos mig. 26 juli. Prästen, också hans ansikte förföljer mig. Förföljer mig med just det uttryck som det fick vid vårt sista sammanträffande då jag förde samtalet in på de könsliga sakerna. Hur ska jag kunna skildra detta uttryck? Det är uttrycket hos en som luktar på något ruttet och i hemlighet finner lukten god. 2 augusti. Det är månsken, alla mina fönster står öppna. I mitt arbetsrum brinner lampan. Jag har ställt den på chiffonjéklaffen för att den ska vara i lä för nattvinden som svagt, susande fyller gardinen som ett segel. Jag går av och an genom rummen, då och då stannar jag vid klaffen och kastar ner en rad. Jag har stått länge vid ett av fönsterna i salen och sett ut och lyssnat efter alla nattens underliga ljud. Men denna natt är det tyst där nere under de mörka träden. Det sitter bara en ensam kvinna på en bänk. Hon har suttit där länge. Och månen skiner. Då jag kom hem i middags låg det en bok på mitt skrivbord och när jag öppnade den följde ut ett visitkort. Eva Mertens. Jag minns att hon talade om den boken häromdagen och att jag sa det helt löst att det skulle vara roligt att läsa den. Jag sa det av artighet för att inte göra mig skyldig till ringaktning för något som intresserade henne. Sedan har jag inte tänkt på den saken mer. Men hon har alltså tänkt på den. Är jag nu mycket dum om jag tror att hon är lite förtjust i mig? Jag ser ju på henne att hon älskar, men om hon älskar en annan, hur kan hon då ha så mycket intresse över för mig? Hon har två klara, uppriktiga blå ögon och ett rikt brunt hår. Näsan är lite felmodellerad. Munnen kommer jag inte ihåg. Ojo, den är röd och lite stor, men jag ser den inte riktigt för mig. Och riktigt känner man väl bara den mun som man har kysst, eller som man har längtat mycket efter att kyssa. Jag vet en mun som jag känner. Jag sitter och ser på det lilla enkla korrekta visitkortet med namnet i blek litograferad skrift. Men jag ser mer än namnet. Det finns ett slags skrift som bara blir synlig under inflytande av stark värme. Värmen vet jag inte om jag har, men jag läser den osynliga skriften ändå. Kyss mig. Var min man.
Giv mig barn, låt mig älska. Jag längtar efter att få älska. Här går många unga jungfrur som ännu ingen man har rört och som icke hava gott av att sova ensamma. Sådana skulle hava goda män. Så ungefär talade Zarathustra, den riktiga Zarathustra, den gamla, inte han med piskan. Är jag en god man? Skulle jag kunna bli hennes goda man? Jag undrar vilken bild hon kan ha gjort sig av mig. Hon känner mig inte. I hennes lätta hjärna som bara rymmer några ömma och vänliga tankar på dem som står henne nära, och dessutom kanske lite skräp, har det formats en bild som har några yttre drag av mig men som icke är jag. Och i den bilden har hon funnit behag, vill det synas. Gud vet varför. Kanske huvudsakligen därför att jag är ogift. Men om hon kände mig, om hon till exempel av en slump skulle råka få läsa vad jag skriver på dessa lappar om kvällarna, ja, då tänker jag att hon med en skygg men riktig instinkt skulle dra sig undan från de vägar där jag går fram. Jag tänker att svalget mellan våra själar är lite väl stort. Eller vem vet? Om man ska ge sig i ett äktenskap är det kanske tvärtom en lycka att svalget är så stort. Vore det mindre kunde jag bli frestad att söka fylla det, och det slutade aldrig väl. Den kvinna som jag kan blotta mig för finns inte, men ändå. Att leva sida vid sida med henne och aldrig släppa henne in i det som verkligen är jag och mitt, får man göra så med en kvinna? Låta henne famna en annan i tron att det är jag. Får man göra så? Och ja, nog får man det. Så går det väl egentligen alltid till. Man vet så lite om varandra. Man famnar en skugga och man älskar en dröm. Och vad vet förresten jag om henne? Men jag är ensam och månen skiner. Och jag längtar efter en kvinna. Jag kunde ha lust att gå till fönstret och ropa henne hit upp, hon som sitter ensam på bänken där nere och väntar på någon som inte kommer. Jag har portvin och brännvin och öl och god mat och en bäddad säng. Det vore ju himmelriket för henne. Jag sitter och tänker på Markels ord här om kvällen om mig och lyckan. Jag kunde sannoliken ha lust att gifta mig och bli så lycklig som en julgris, bara för att förarga honom. 3 augusti. Ja, månen, där är den igen. Jag minns så många månar. Den äldsta jag minns är den som satt bakom fönsterrutan i min första barndoms vinterkvällar. Den satt alltid över ett vitt tak. En gång läste min mor Viktor Rydbergs Tomten högt för oss barn. Då kände jag strax igen den. Men den hade ännu ingen av de egenskaper som den sedan fick. Den var varken mild och sentimental eller kall och hemsk. Den var bara stor och blank. Den hörde till fönstret och fönstret hörde till rummet. Den bodde hos oss. Sedan då man hade märkt att jag var musikalisk och låtit mig ta pianolektioner och jag var så långt kommen att jag kunde fingra lite på Chopin, då blev månen ny för mig. Jag minns en natt, jag var väl 12 år ungefär, då jag låg vaken och icke kunde sova därför att jag hade Chopins 12:e nocturn i huvudet och därför att det var månsken. Det var på landet, vi hade nyss flyttat ut. Och det fanns ännu ingen rullgardin i rummet där jag låg. Månljuset rann i en stor vit flod in i rummet och över sängen och huvudgärden. Jag satt upprätt i sängen och sjöng. Jag måste sjunga den underbara melodin utan ord. Jag kunde icke komma ifrån den. Den blev till ett med månskenet och i bägge låg det ett löfte om något oerhört som en gång skulle komma på min lott.
något, jag vet inte vad, en osalig lycka eller en olycka som var mer värd än all jordens lycka, något brinnande och ljuvt och stort som väntade mig. Och jag sjöng tills min far stod i dörren och röt åt mig att sova. Det var Chopins måne. Och det var samma måne som sedan skälvde och brann över vattnet i augustikvällarna då Alice sjöng. Jag älskade henne. Så minns jag min Uppsala-måne. Aldrig har jag sett en måne med ett så kallt och frånvarande ansikte som den. Uppsala har ett helt annat klimat än Stockholm, ett inlandsklimat med torrare och klarare luft. En vinternatt gick jag av och an med en äldre kamrat på de vita snögatorna med deras gråa hus och svarta skuggor. Vi talade filosofi. Med mina 17 år trodde jag knappt på Gud, men jag satte mig på tvären mot darwinismen. Med den tycktes mig allt bli meningslöst, dumt, tarvligt. Vi gingo in under ett svart tunnvalv och uppför några trappsteg och stod tätt under domkyrkans murar. Med sina byggnadsställningar liknade den skelettet av något oerhört djur från döda formationer. Min vän talade med mig om vår släktskap med våra bröder djuren. Han talade och bevisade och skrek med en gäll okultiverad röst som ekade mellan murarna. Och han bröt på något landsmål. Jag svarade inte mycket, men jag tänkte för mig själv. Du har orätt, men jag har ännu läst och tänkt för lite för att kunna vederlägga dig. Men vänta, vänta bara ett år. Och jag ska gå med dig på denna samma plats i månsken liksom nu. Och jag ska bevisa för dig hur orätt du hade och hur dum du var. Till det som du säger kan inte, får inte på några villkor vara sant. Om det är sant, då vill jag inte vara med längre. I en sådan värld har jag ingenting att skaffa. Men kamraten pratade och gestikulerade med ett litet tyskt häfte som han höll i handen och som hade försett honom med hans argument. Plötsligt stannade han mitt i månskenet, slog upp boken på ett ställe där det var några illustrationer i texten och räckte med den. Månen sken så klart att man både kunde se vad det föreställde och läsa underskriften. Det var bilderna av tre kranier, tämligen snarlika. Skallarna av en orangutang, en australneger och Immanuel Kant. Med avsky slängde jag boken långt ifrån mig. Kamraten blev ond och flög på mig. Vi brottades och slogs i månskenet. Men han var starkare och fick mig under sig och tvättade mig på det gamla skolpojksättet i ansiktet med snö. Det gick ett år och det gick flera, men jag kände mig aldrig vuxen att överbevisa honom. Jag fann att jag måste låta den uppgiften ligga. Och fast jag inte rätt förstod vad jag hade att skaffa i denna värld, stannade jag ändå kvar. Och många månader har jag sett sedan dess. En blid och sentimental måne mellan björkar vid kanten av en sjö. Månen ilande genom dimmorna över havet. Månen på flykt genom rivna höstmoln. Kärleksmånen som lyste på Gretchens trädgårdsfönster och Julias balkong. En icke längre ung flicka som gärna ville bli gift sa mig en gång att hon måste gråta då hon såg månen lysa över en liten stuga i skogen. Månen är liderlig och lysten, säger en poet. En annan försöker lägga in en etisk religiös tendens i månstrålarna och liknar dem vid trådar som av kära avlidna spinnas till ett nät att fånga en vilsekommen själ i. Månen är för ungdomen ett löfte om allt det oerhörda som väntar, för den äldre ett vårdtecken över att löftet sveks, en erinran om allt som brast och gick sönder. Och vad är månskenet? Solsken i andra hand,
försvagat, förfalskat. Den måne som nu kryper fram bakom kyrktornet har ett olyckligt ansikte. Det synes mig som om dragen vore vanställda, upplösta, uppfrätta av ett namnlöst lidande. Stackars man, varför sitter du där? Är du dömd som förfalskare? Har du förfalskat solskenet? I sanning, det är icke något litet brott. Den som blott vore säker att aldrig begå detsamma. 7 augusti. Ljus. Jag reste mig i bädden och tände ljuset på natthusbordet. Jag kallsvettades. Håret klibbade vid pannan. Vad var det jag hade drömt? Återigen detsamma. Att jag dödade prästen. Att han måste dö emedan han luktade lik, och att det var min plikt som läkare att göra det. Jag fann det svårt och obehagligt. Det var något som aldrig förr hade förekommit i min praktik. Jag ville gärna konsultera en kollega, ville inte bära ansvaret ensam i en så allvarlig sak. Men fru Gregorius stod naken i en vrå långt borta i halvmörkret och försökte skyla sig med ett litet svart flor. Och då hon hörde mig nämna ordet kollega, fick hon ett så förskrämt och förtvivlat uttryck i ögonen att jag förstod att det måste ske strax, att hon var förlorad annars, på något sätt som jag inte kunde reda ut. Och jag måste göra det ensam och så att ingen någonsin kunde få veta det. Så gjorde jag det då, med bortvänt huvud. Hur gick det till? Jag vet inte. Jag vet bara att jag höll för näsan och vände bort huvudet och sa för mig själv, se så, nu är det gjort. Nu luktar han inte mer. Och jag ville förklara för fru Gregorius att det var ett mycket sällsynt och egendomligt fall. De flesta människor luktar ju först efter döden, och då begraver man dem. Men om någon luktar redan som levande, måste man döda honom. På vetenskapens nuvarande ståndpunkt finns ingen annan utväg. Men fru Gregorius var borta. Det var bara ett stort tomrum omkring mig, i vilket allt tycktes vika undan och fly för mig. Mörkret ljusnade till en askgrå månskymning. Och jag satt upprätt i bädden, alldeles vaken, och lyssnade till min egen röst. Jag steg upp, klädde på mig en smula, tände ljus i alla rummen. Jag gick av och an, regelbundet som ett urverk. Jag vet inte hur länge. Till sist stannade jag framför spegelbordet i salen och stirrade på mitt bleka, förryckta jag, som på en främmande. Men av fruktan att ge vika för en plötslig impuls och slå sönder den gamla spegeln som sett min barndom nästan hela mitt liv och mycket av det som skedde innan jag fanns, gick jag bort och ställde mig vid ett öppet fönster. Det var icke månsken nu längre, det regnade, och regnet blåste mig mitt i ansiktet, det var skönt. Drömmar fara som strömmar. Jag känner dig, gamla ordspråksvisdom. Och det mesta man drömmer är i verkligheten icke värt en tanke. Lösa skärvor av det man upplevt. Ofta av det likgiltigaste och dummaste. Av det som medvetandet inte funnit värt att taga vara på, men som ändå lever sitt skuggliv för sig själv i någon av hjärnans skräpkamrar. Men det finns också andra drömmar. Jag minns en gång hur jag som pojke satt och grubblade en hel eftermiddag över ett geometriskt problem och måste gå till sängs utan att ha löst det. I sömnen arbetade hjärnan vidare för sig själv och gav mig lösningen i drömmen. Och det var riktigt. Det finns också drömmar som är bubblor från djupet. Och när jag rätt tänker efter, många gånger har en dröm lärt mig något om mig själv. Många gånger har drömmen avslöjat för mig önskningar som jag icke ville önska, begär som jag
icke ville veta av i dagsljus. De önskningarna och begären har jag sedan vägt och prövat i fullt solsken. Men det tålde sällan ljuset och merendels stötte jag dem tillbaka ner i det skumma djup dit de hörde. I nattens drömmar kunde de sedan komma igen på nytt, men jag kände igen dem och hånlog åt dem även i drömmen tills de uppgav alla krav på att stiga upp och leva i verkligheten och ljuset. Men detta är något annat och jag vill veta vad det är. Jag vill väga och pröva. Det är en av grunddrifterna i mitt väsen att icke tåla något halvmedvetet och halvklart hos mig själv, där det står i min makt att ta fram det, hålla det upp i ljuset och se efter vad det är. Alltså, låt oss tänka efter. En kvinna kom till mig i sin nöd och jag lovade att hjälpa henne. Hjälpa, ja. Vad det betydde eller kunde komma att betyda hade ju ingen av oss tänkt sig in i då. Det som hon begärde av mig var ju så enkelt och lätt. Det kostade mig varken möda eller betänkligheter, det hela roade mig snarast. Jag gjorde den vackra unga kvinnan en delikat tjänst på samma gång som jag spelade den vidriga prästen ett elakt spratt. Och i min tjocka svartgråa splin kom denna episod och lyste upp som en rosengnista från en värld stängd för mig. Och för henne betydde det ju lyckan och livet, så som hon såg det och som hon fick mig att se det. Så lovade jag då att hjälpa henne och gjorde det, det som skulle göras då. Men sedan har det hela så småningom fått en annan uppsyn. Och den här gången får jag se till att komma till botten på affären innan jag går vidare. Jag lovade att hjälpa henne, men jag tycker inte om att göra en sak till hälften. Och nu vet jag ju, och har vetat det länge, hon är inte hjälpt med mindre än att hon blir fri. Om ett par dagar kommer prästen tillbaka, så börjar den gamla historien på nytt. Jag känner ju honom nu. Men det är inte bara detta. Det fick hon väl till sist se till att komma över på egen hand, hur svårt det må vara, och fast det river sönder hennes liv och gör henne till en trasa. Men det är något som säger mig så visst, som om det redan hade skett, att hon snart ska bära ett barn under sitt hjärta. Så som hon älskar nu, lär hon inte komma förbi den saken. Hon vill det kanske inte ens, och då, om detta sker, när detta sker, vad så? Då måste prästen bort. Alldeles bort. Det är sant, om detta sker så kan det ju hända att hon kommer till mig och ber mig att hjälpa henne med samma slags hjälp som så många förgäves har tyckt mig om. Och gör hon det, ja, så får jag väl då göra henne till viljes, ty jag vet inte hur jag ska kunna göra henne emot i något. Men så är jag också led vid det hela. Och så får historien vara slut, vad min andel beträffar. Men jag känner och vet att det inte kommer att gå till på det sättet. Hon är inte lik de andra. Hon kommer aldrig att be mig om den hjälpen. Och då måste prästen bort. Hur jag vänder det ser jag ingen annan lösning. Att bringa honom till förnuft. Att få honom att inse att han inte längre har någon rätt att smutsa hennes liv. Att han måste ge henne fri. Nonsens. Hon är hans hustru, han är hennes man. Allt ger honom rätt mot henne. Världen, Gud, hans eget samvete. Kärleken är naturligtvis densamma för honom som den var för Luther. Ett naturbehov som hans Gud en gång för alla har givit honom lov att tillfredsställa med just denna kvinna. Att hon möter hans begär med kyla och olust kan aldrig ett ögonblick komma honom att tvivla på sin rätt. För övrigt föreställer han sig kanske att hon i dessa ögonblick i hemlighet känner detsamma som han,
men han finner det vara alldeles i sin ordning att en kristen kvinna och prästhustru inte vidgår något sådant ens för sig själv. Till och med för egen del tycker han inte riktigt om att kalla den där saken ett nöje. Han vill hellre att det ska heta plikt och Guds vilja. Nej, bort med sådant. Bort med honom. Bort. Hur var det? Jag sökte ju en gärning, jag tiggde om den. Är detta alltså gärningen? Min gärning? Den som ska göras, den som jag ensam ser att den måste göras och som ingen kan och vågar göra mer än jag. Man skulle kunna säga att den ser lite besynnerlig ut, men det är inte skäl, varken mot eller för. Storheten, skönheten i en handling, det är reflexskenet av dess verkan på publiken. Men som det naturligtvis är min anspråkslösa mening att hålla allt vad publik heter utanför den här saken, kommer den synpunkten inte i betraktande. Jag har bara med mig själv att göra. Jag vill syna min gärning i sömmarna. Jag vill se hur den ser ut inuti. Först och främst, det är alltså verkligen allvar att jag vill döda prästen. Vill. Ja, vad betyder det? En människovilja är ingen enhet. Den är en syntes av 100 stridiga impulser. En syntes är en fiktion. Viljan är en fiktion. Men vi behöver fiktioner och ingen fiktion är nödvändigare för oss än viljan. Alltså, vill du? Jag vill. Och jag vill icke. Jag hör stridiga röster, jag måste hålla förhör med dem. Jag måste veta varför den ena säger jag vill och den andra jag vill icke. Först du som säger jag vill. Varför vill du? Svara. Jag vill handla. Liv är handling. Då jag ser något som upprör mig vill jag gripa in. Jag griper icke in var gång jag ser en fluga i ett spindelnät, till spindlarnas och flugornas värde icke min. Och jag vet att man måste begränsa sig, och jag tycker inte om flugor. Men om jag ser en liten vacker insekt med guldskimrande vingar i nätet, då river jag sönder det och dödar spindeln om det behövs. Ty jag tror inte att man inte får döda spindlar. Jag går i skogen, jag hör nödrop, jag springer efter skriket och finner en man i begrepp att våldföra en kvinna. Jag gör naturligtvis vad jag kan för att befria henne. Och om det blir nödvändigt dödar jag mannen. Lagen ger mig ingen rätt därtill. Lagen ger mig rätt att döda en annan blott till nödvärn. Och med nödvärn menar lagen blott värn i yttersta nöd för eget liv. Lagen tillåter mig icke att döda någon för att rädda min far eller min son eller min bästa vän och icke för att skydda min älskade för misshandel eller våldtäkt. Lagen är löjlig, kort sagt, och ingen anständig människa låter sitt handlingssätt bestämmas av den. Men den oskrivna lagen, moralen. Kära vän, moralen befinner sig, det vet du lika väl som jag, i ett flytande tillstånd. Den har undergått märkbara förändringar, till och med på det ilsnabba ögonblick som vi två har levat i världen. Moralen, det är den berömda kritcirkeln kring hönan. Den binder den som tror på den. Moralen, det är andras åsikter om det rätta. Men här var det frågan om min. Det är sant, i en mängd fall, kanske i de allra flesta och oftast förekommande, stämmer min åsikt om det rätta någorlunda överens med de andras, med moralen. Och i en mängd andra fall finner jag divergensen mellan mitt jag och moralen icke vara värd de risker som en avvikelse kan dra med sig, och underordna mig därför. På så sätt blir moralen för mig medvetet vad den i praktiken är för alla och envar, ehuru icke alla vet av det.
icke en fast och över allting bindande lag, men en i vardagslag brukbar modus vivendi i det ständiga krigstillståndet mellan jaget och världen. Jag vet och erkänner att den gängse moralen, såväl som den borgerliga lagen i sina stora allmänna grunddrag, uttrycker en rättsuppfattning som är frukten av oöverskådliga tiders, från släkte till släkte ärvda, långsamt ökade och ändrade erfarenhet om de nödvändigaste villkoren för människors sammanlevnad med varandra. Jag vet att i stort sett dessa lagar någorlunda allmänt måste respekteras om livet alls ska kunna levas här på jorden av varelser sådana som vi, varelser otänkbara inom varje annan ram än samhällsorganisationens och uppfödda med alla dess växlande rätter, bibliotek och museer, polis och vattenledning, ljus på gatorna, natthämtning, vaktparad, predikningar, operaballett och så vidare. Men jag vet också att de människor som det har varit något bevänt med aldrig har tagit dessa lagar pedantiskt. Moralen hör till husgerådet, inte till gudarna. Den ska begagnas. Den ska inte härska. Och den ska begagnas med urskiljning, med ett litet saltkorn. Det är klokt att ta seden dit man kommer. Det är enfaldigt att göra det med övertygelse. Jag är en resande i världen. Jag ser på människornas seder och tar upp vad jag har bruk för. Och moral kommer av mores, seder. Den vilar helt och hållet på seden, bruket. Den har ingen annan grund. Och att jag genom att döda den där prästen begår en handling som strider mot bruket behöver du inte undervisa mig om. Moralen, du skämtar. Jag tillstår att jag gjorde frågan mera för formens skull. Jag tror att vi förstår varandra beträffande moralen, men jag släpper det inte därför. Frågan gällde från början väsentligen inte hur du kan våga göra detta som vi talar om, i hur det strider mot bruk och moral. Det gällde väsentligen varför du vill göra det. Du svarade med liknelsen om våldsmannen som skändar en kvinna i skogen. Vilken jämförelse. Å ena sidan en rå förbrytare och den andra en oförvitlig och aktningsvärd gammal präst. Ja, jämförelsen haltar en smula. Den gällde en okänd kvinna och en okänd man och ett blott ofullständigt känt förhållande mellan dem. Det är inte säkert att den okända kvinnan är värd att man dödar en man för hennes skull. Det är inte heller säkert att den okände mannen som möter en ung kvinna i djupa skogen och plötsligt blir besatt och överväldigad av pan därför är värd att dödas. Det är slutligen inte säkert att någon sådan fara är för handen som gör ett ingripande nödvändigt. Flickan skriker för att hon är rädd och för att det gör ont, men det är inte sagt att skadan bör mätas efter skriket. Det kan hända att de två blir goda vänner innan de skiljs åt. På landsbygden har många äktenskap börjat med våldtäkt och inte blivit sämre än andra. Och kvinnorov var en gång i tiden den normala formen för förlovning och giftermål. Om jag alltså i det exempel som jag valde dödar mannen för att befria kvinnan, ett handlingssätt som jag tänker att mängden av moraliskt tänkande människor skulle gilla, utom juristerna, och som inför en fransk eller amerikansk jury skulle inbringa mig ett eklatant frikännande med applåd av publiken, så handlar jag rent impulsivt, utan överläggning och gör kanske en stor dumhet. Men vår affär är helt annorlunda beskaffad. Här är det inte frågan om ett enstaka fall av våldtäkt, utan om ett livsvarigt förhållande som väsentligen består i fortsatt upprepad våldtäkt. Här gäller det inte en okänd man av okänt värde, utan en som du känner alltför väl. Pastor Gregorius. Och här gäller det att hjälpa och rädda inte en okänd kvinna
utan din hemligt älskade. Nej, tyst. Det är nog, var tyst. Kan en man låta den som han älskar skändas och smutsas och trampas inför sina ögon? Var tyst. Hon älskar en annan. Det här är hans sak, inte min. Du vet att du älskar henne, alltså är det din sak. Var tyst. Jag är läkare och du vill att jag ska smyga döden på en gammal man som kommer till mig för att söka min hjälp. Du är läkare. Hur ofta har du inte uttalat frasen min plikt som läkare? Här har du den nu. Jag tycker att den är tydlig. Din plikt som läkare är att hjälpa den som kan och bör hjälpas. Och att skära bort det ruttna köttet som fördärvar det friska. Det är visserligen ingen ära att skörda. Du kan inte låta någon få veta det. Då sätter man dig på Långholmen eller Konradsberg. Jag erinrar mig nu efteråt att en vindfläkt plötsligt tog gardinen och förde den mot ljuset. Det tog eld ytterst i kanten, men jag kvävde strax den lilla blåa lågan i min hand och stängde fönstret. Jag gjorde dessa saker automatiskt, nästan utan att veta det. Regnet piskade fönsterglaset, ljusen brunno stelt och stilla. På det ena av dem satt en liten spräcklig grå nattfjäril. Jag satt och stirrade på ljusens stela lågor och blev liksom borta. Jag tror att jag sjönk i ett slags dvala. Kanske sov jag en stund. Men plötsligt spratt jag till som vid en häftig stöt och mindes allt. Frågan som måste lösas, beslutet som måste fattas innan jag kunde söka vila. Alltså, du som inte vill. Varför vill du inte? Jag är rädd. Först och främst rädd för upptäckt och straff. Jag underskattar inte din omtänksamhet och klokhet. Och jag tror nog att du kommer att ordna det så att det går bra. Jag håller det för sannolikt. Men risken finns där ändå. Slumpen. Man vet aldrig vad som kan hända. Man måste kunna riskera något här i världen. Du ville en handling. Har du glömt vad du skrev här i dagboken för inte så många veckor sedan? Innan vi ännu visste något om allt detta som har kommit sedan. Ställning, anseende, framtid. Allt det där du var beredd att packa in på det första skepp som kom lastat med en handling. Har du glömt det? Ska jag visa dig bladet? Nej, jag har inte glömt det. Men det var inte sant, det var skryt. Jag känner det annorlunda nu när jag ser skeppet komma. Du kan väl förstå att jag inte hade tänkt mig ett sådant satans spökskepp. Det var skryt, det var lögn. Det är ingen som hör oss, jag kan vara uppriktig. Mitt liv är tomt och eländigt och jag ser ingen mening i det. Men jag hänger mig fast vid det ändå. Jag tycker om att gå i solskenet och se på folket och jag vill inte ha något att gömma på eller vara rädd för. Låt mig vara i fred. Fred? Nej, det blir ingen fred ändå. Vill du att jag ska se den jag älskar drunkna i en smutspöl då jag kan hjälpa henne upp med ett enda djärvt och raskt grepp? Blir det fred då? Kan jag någonsin få fred om jag vänder henne ryggen och går ut i solskenet och ser på folket? Blir det fred? Jag är rädd, inte så mycket för upptäckt. Jag har ju alltid mina piller och kan dra mig ur spelet om det skulle börja osa katt. Men jag är rädd för mig själv. Vad vet jag om mig själv? Jag är rädd för att komma in i något som binder mig, snärjer mig och aldrig släpper mig mera. Det som du begär av mig möter inte något hinder i mina åsikter. Det är en handling som jag skulle gilla hos en annan, förutsatt att jag visste det som jag vet. Men den passar inte mig. Den strider mot mina böjelser, vanor, instinkter, mot allt det som väsentligen är jag. Jag är inte byggd för sådant. Det finns tusentals raska, präktiga karlar som dödar en människa lika lätt som en fluga.
Varför kan inte någon av dem göra det? Jag är rädd för att få dåligt samvete. Man får det av att försöka krypa ur sitt skinn. Att hålla sig i skinnet betyder att känna sina gränser. Jag vill hålla mig i skinnet. Människorna handlar dagligen med största lätthet och behag tvärt emot sina uppriktigaste och mest välgrundade åsikter, och deras samveten må som fisken i vattnet. Men försök att handla mot din innersta struktur. Då får du höra hur samvetet skriker. Då blir det kattmusik. Du säger att jag har tiggt och bett om en handling. Det är omöjligt. Det är inte sant. Det måste vara något missförstånd. Det är otänkbart att jag kan ha haft en så vanvettig önskan. Jag är född till åskådare. Jag vill sitta bekvämt i en loge och se på hur folk mördar varandra på scenen. Men själv har jag ingenting där att göra. Jag vill vara utanför. Låt mig vara i fred. Lump. Du är en lump. Jag är rädd. Detta är ju en mardröm. Vad har jag att göra med dessa människor och deras smutsiga affärer? Prästen är mig så vidrig att jag är rädd för honom. Jag vill inte ha någon beblandelse mellan hans öde och mitt. Och vad vet jag om honom? Det som är mig vidrigt är inte han själv, utan det intryck han gjort på mig. Han har säkert träffat 100 och 1000 människor utan att verka på dem som han gör på mig. Den bild han har avsatt i min själ kan inte plånas ut för att han försvinner, allra minst om han försvinner genom mig. Han har redan som levande besatt mig mer än jag tycker om. Vem vet vad han kan hitta på som död? Jag känner till det där. Jag har läst Raskolnikov. Jag har läst Thérèse Raquin. Jag tror inte på spöken, men jag vill inte ställa så till att jag kan komma att tro på dem. Vad har jag med allt det här att göra? Jag vill resa bort. Jag vill se skogar och berg och floder. Jag vill gå under stora gröna träd med en liten vackert inbunden bok i fickan och tänka vackra, fina, goda, lugna tankar. Tankar som man kan säga högt och få beröm för. Släpp mig. Låt mig resa imorgon. Lump. Ljusen brunnar med smutsröda lågor mot den grå gryningsdagen. Nattfjärilen låg på skrivbordet med svedda vingar. Jag kastade mig på sängen.